Ja, vi talade tidigare om sömnproblem, men det som kan hänga ihop med det är att många har problem med att de vaknar mitt i natten och måste gå upp och kissa. Och det kan vara svårt sen att somna om igen. Nu har jag bjudit in Vivica Gryberg mm. som är läkare och forskare och jobbar säga, på en vårdcentral. så Du möter ju de här människorna säkert. Absolut. Och vad är det som man ska tänka på? Då då? eller Vad kan det leda till, kanske man ska börja med? Ja, alltså det första tycker jag att man ska tänka på att man är väldigt välkommen att ta upp de här besvären. Mm. för En del tycker att Åh, det här är jättepinsamt, att jag går upp och kissar på natten, det vill jag inte prata med någon om. Man vet att ungefär hälften av de som har besvär inte vågar säga någonting. Så det första är att mm. våga ta upp det här, för att det förekommer i alla åldrar under livet. Men om man tittar i gruppen 70 år, då vet man att Kanske mer än 70 procent går Oj. upp och kissar någon mm. gång på natten. Och vad, vad är det för råd som du ger? då? För Det här kan ju leda till att man får problem att sova. I Precis, Anledningen att man ska ta upp det är mm. ju om man tycker att det påverkar ens liv, Alltså livskvaliteten. På något sätt. Och på något Det vet vi att det kan göra. att Man kan ju faktiskt må ganska dåligt om man inte får sova ordentligt. Att Om man vaknar flera, flera gånger så påverkar ju det hälsan och välbefinnandet. Mm. mycket. Jag tror Vi har en lista på vad det kan leda till. Och mm. Det är väl bra att säga det när man förstår att man verkligen ska ta upp det här. Sömnstörning, som man kanske inte hade behövt ha annars. Nej, och Särskilt kan man säga om det är så att, du vak att man vaknar tidigt. Säg att du kanske vaknar redan efter en och en halv, två timmar och behöver kissa. Då får man ju inte den här jätteviktiga återhämtningen som man får i djupsömn. Mm. Så det är ju väldigt viktigt. Såklart trötthet. Går man upp flera gånger under natten och kissar så blir man trött och Är du trött så kommer du inte kunna prestera lika bra i din tankeverksamhet mm. eller fysiskt, eh, på grund av det. Nedstämdhet, till och med. Ja, det är samma sak där. Sömnen är ju centralt för hur vi mår. och Man kan bli nedstämd om man då inte har sovit ordentligt under mm. lång tid. Och fallskador, du menar att man blir... Om Man går upp på natten och det är ja, mörkt ja, ja. och att man är trött. Och man kanske inte har samma balans, då kan man falla. och Fallskador kan ju vara väldigt allvarligt, speciellt i en äldre åldersgrupp eller om man har en känd benskörhet kan man ju få en fraktur, mm. och det är ju någonting man verkligen vill undvika. Men du, nu har du en massa glas och koppar framför dig. Vad är det man ska tänka på? då? Jo, men Det första vi gör när man kommer till oss är faktiskt att man får med sig som ett protokoll, en lista, mm. där man under två, tre dygn får fylla i hur mycket man dricker varje dygn och hur mycket man kissar varje dygn. Så mm. man får mäta det här. Och är man man så kan man också fylla i hur lång tid det tar att kissa första deciliten urin. Då. Och något som ganska ofta uppdagas är faktiskt att man dricker mer än vad man tror. Och det försöker jag illustrera med de här glasen. Att en del kommer säga att på kvällen innan jag går och lägger mig, ja, men då dricker jag två glas vatten. Och dricker man två såna här glas vatten så är det ganska liten mängd vätska. Men om du dricker två såna här glas vatten så kan det ju vara så att man kanske dricker en halv liter. Och då Om vi tittar här, säger att du dricker te, som ju dessutom är vätskedrivande och dricker två sådana här jättekoppar, så kan det bli en halv liter precis innan man lägger sig. Och Det kommer ju påverka väldigt mycket ditt behov av att kissa under natten. Mm. Så om man är nu törstig och behöver dricka, hur ska man bära sig åt? Då då? Ska man bara dricka lite grann? Då kan man dricka lite grann. Man kan skölja munnen till exempel. Då. Mm. Och Det viktigaste som man lär sig då med att göra de här listorna är att man kanske får en större förståelse för hur ens vätskeintag ser ut under dygnet. Ofta så kan man liksom skjuta på det lite grann, att man kanske dricker lite mer på Morgonen och sen försöker då låta bli att dricka på kvällen. Och Var, när du, innan vi körde igång här så mm. så sa du att ni brukar rekommendera någon tidpunkt på kvällen när man inte, efter det ska man inte dricka. Ja, man får ju, man får ju prov, prova sig mm. fram. Men man kan tänka åtta kanske till och med sju eh, beroende på hur stora besvären mm. är, att man försöker låta bli att dricka. Och där är ju det individuellt, så man får ju testa sig fram på vad som har effekt. Men min erfarenhet är att det kan ha väldigt stor effekt och att de här besvären minskar mycket under natten. Mm. Och Det här blir ju också besvärligare med åldern. För när vi är unga så producerar man den allra mesta urinen på dagen. Men mm. ju äldre vi blir, ju mer årsrika vi blir så jämnas det här ut så att det produceras mycket urin på natten. Ska vi titta på din tipslista här på ja. vad man, hur man kan komma åt det här problemet? Och ja. Det var det vi pratade om, Precis. att man ska minska ner på det och, och dricka. Inte ja. efter sju eller åtta. Ja. Mm. Te, kaffe, alkohol och frukt var lite märkligt. Mm. Ja. Te och kaffe det är liksom vätskedrivande. Alkohol påverkar urinutsöndringen så att det blir mer under natten om jag har druckit på kvällen. Frukt har jag med för att jag vill att man också ska tänka på andra saker som innehåller vätska. Att det kan ju vara yoghurt, eller en smoothie, eller frukt eller grönsaker. Att Säg att du äter fem apelsiner på kvällen för att du tycker att det är gott. Då är det väldigt mycket vätska det också, mm. så det kan också påverka. Det är ju sängens gavel 10 grader. Ja, precis. Och Då tänker man sig att man lutar bara lite grann. Aha. Då kommer hjärtat över njurarna. Och då finns det en teori om att man då minskar urinproduktionen. Och Det här mm. är ju väldigt lite. Det är ju liksom att lägga en liten bok under bäddmadrassen. Så det kan man testa. Mm. Eller högre kuddar. Eller högre kuddar. Då blir det mest nacken och mm. inte hela överkroppen. Okay, det är, Så det är bra om man kan luta mm. bäddmadrassen. Fysisk aktivitet? Ja, det är väl mer för allmänna välbefinnande och för att kanske öka sömnkvaliteten om det är så att man sover oroligt och vaknar av att behöva kissa. Man kan ju tänka sig att, vet alla, att när man är stressad så kan det ju hända att man springer fram och tillbaka till toaletten fler gånger än vanligt. Då kan man då öka på en bättre sömnkvalitet, vilket fysisk aktivitet gör, så kan man också få ner antalet Toalettbesök under natten. Och undvik förstoppning. Hänger det också ihop med...? Ja, om, om tarmen då är full och man har liksom hård avföring så trycker det på urinblåsan. Och då kan det också göra att man behöver gå mm. oftare. Så att ha liksom en, en normal tarmfunktion Om man är nu fyller i det där protokollet ja. och sen så börjar man använda sig av det här och mm. börjar få syn på vad man, hur man beter sig. Mm. Hur många kan man hjälpa då? Jag har ingen exakt siffra på det, men jag skulle säga väldigt många. Och även om man inte kommer hela vägen. För Man får ju komma ihåg att till exempel överaktiv blåsa, prostataförstoring men också andra sjukdomar som hjärtsvikt, njursvikt, neurologiska sjukdomar kan ligga bakom det här. Mm. Så kan man ändå få det väldigt mycket eh, bättre. Mm. Men det behöver inte vara den typen av bakomliggande sjukdomar? Nej, det behöver inte vara. Det kan vara det är också väldigt enkelt, att man dricker för mycket. Det kan det absolut vara. Mm. Men där när man kommer till oss då, så ingår det ju att man gör en en utredning, helt enkelt, där man undersöker kroppen och vi tar också lite prover då, eh, för att titta till exempel en urinvägsinfektion eller att man tittar på prostatavärdet. Det kan ingå en eh, gynekologisk undersökning också. att Har man väldigt torra slim, slemhinnor kan ju det göra att man behöver kissa oftare. Mm. Och sen har man då kommer fram till att nej, men, ja, om det är vilken diagnos det är kan man ju då få läkemedelsbehandling eller urotopeftisk behandling. Vad är det för läkemedel man behandlar med? Då? Om man kommer fram till då att det är faktiskt så att man då producerar för mycket urin under natten enbart, alltså att det inte är någon annan diagnos då behandlar man med antidiuretiskt hormon i tablettform. Alltså att man hämmar urinproduktionen under natten. Just. Mm -hmm. Men för att ta den här tabletten då får man inte dricka en timme före och åtta timmar efter man har tagit det. Så jag brukar säga att det är kanske är bra att börja prova just det utan tablett. Utan tablett mm -hmm. Och sen såklart om det är en annan diagnos, så kan man få läkemedel mot det också. Mm -hmm. Bra. Hur mycket av den här ökade smittspridningen märker du av på vårdcentralen? Mycket tycker jag att jag märker. Eller, i huvud taget så har vårt arbetssätt ändrats mycket på grund av corona. Vi separerar helt vår infektionsmottagning med vår vanliga mottagning. Vi har enbart bokade tider. Det är skyddsutrustning i varje patientbesök och vi försöker hålla alla Glest, såklart ja, Är ditt intryck av att det ökar så mycket som man hör nu, överallt? Ja, det tycker jag. Mm. Att det, att när vi har, jag tar ju många coronaprover, att Det är många som kommer tillbaka och visar på coronainfektion. Vi får många frågor från allmänheten och anhöriga till de som har testats positivt. –– Hur ska jag göra nu? Och hur ska mm. jag bete mig? och Vad brukar du ge för råd? Ja, det är ju att följa myndigheternas alltså. råd. Har du mm. någon som är testad i hushållet så ska du isolera dig nu. Om mm. eh, Behövs intyg så utfärdar man det. Mm. Vara rädd om dig själv och de runt omkring dig, att vi alla har ett ansvar att mm. hindra den här smittan. Men det är just de där rekommendationerna som kommer att avgöra hur det kommer att gå. här nu. Ja, och hur ja. vi följer dem. Mm. Du Vivica, tack så mycket. Vi vill se många som kommer bara genom de här enkla råden och får bättre sömn, för det är det det handlar om. Ja, tack. tack.